Ja, Sventon hade satt pokalen på den flygande mattan. Han blev lite konfunderad över den gröna tunnan som någon hade ställt på mattan. Men han hade inte tid att lyfta undan den. Den fick väl också följa med till Stockholm så länge då. Nu kom oxen och vässlan springade mot mattan för att hämta pokalen, som de tydligen var så förtjusta i. Men just som de satte fötterna på mattan för att lyfta bort den stora jubileumspokalen, då strök den lille gossen i vita sjömanskostymen, eller rättare sagt Ture Sventon, med handen över mattfransen och sa: "Till kontoret, till kontoret!" Vässlan och oxen satt alldeles förstummade på mattan. Men det var för sent att hoppa av. Långt där nere låg Lingonboda och Fredriksro. Ture Sventon, han var bara lite orolig att han inte hade sin tjänstepitol med sig. Och vad nu? Ur den gröna tunnan stack det upp två huvuden, Lisbet och Björn. Vi flyger! Ja, redan högt över granarna. Och titta där nere. En sån lille puttvilla Fredriksro. Den är inte större än farbror Sventons semmelburk. Vem har lovat er att ställa en tunna med er själva i på mattan? Vi lekte att vi landade på en obebodd ö. Med tunnan alltså. Mycket olämpligt. Det här är en mycket farlig resa. Du, Vässlan, vi är på en flygande matta. För såna finns ju inte, eller va? Jag märker det. Du, jag hörde att den där grabben i vita sjömanskostymen sa: "Till kontoret", sa han när vi startade. Jag vill inte flyga till något kontor. Inte jag heller. Kontorslivet har aldrig varit något för mig. Kanske vi flyger rakt in på något poliskontor. Tyst, så får jag tänka. Nu tänker jag. När jag tänker efter så tycker jag också att den där pojken strök med handen över mattan och sa: "Till kontoret." Ja. Vi ska pröva om vi inte kan ändra kursen i alla fall. Så vart då? Till Mjölby. Mjölby? Ja, det är en lugn och säker plats. Nu stryker jag på mattan och säger: Mjölby, Mjölby.